Jag är ekonomidoktor Evariste Aliakare. Jag är född i Rwanda i centrala Afrika och flyttade till Finland 89. Jag kom som privatstuderande och har bott i Narpes, gick gymnasiet där och sen studerade vid Åbo Akademi och har jobbat också flera år på Åbo Akademi. Sen har jag jobbat också på Sydväst och nu jobbar jag i Borgo på den här yrkeshögskolan Haga Helga. Jag förstås har många studerande som kommer från olika länder. Vi har 20 nationaliteter som jag handleder och undervisar i internationell handel. Men sen också har jag varit med om att grunda olika föreningar som till exempel Internationell Kulturforum i FISK. Vi har också vår chairman här. Och sen har vi också andra föreningar som vi har skapat där i Borgo, som till exempel Multicultural Association i Borgo. Så jag är mycket intresserad av de här frågor och det är också många som inofficiellt kommer till mig som kommer från Afrika och jag blir som mentor för ganska många. Och jag kommer att berätta om mera erfarenheter som jag har senare. Tack. Evariste, du kom från Rwanda 89 och kom till Finland. Hur kommer det sig att du valde du svenska när du hamnade i svenska? Jag ska säga att det blev av slump att jag kom överhuvudtaget till Finland. Det var sådana diskussioner som hade pågått i några år. Från 86 där några människor i Närpes hade kontakt med Rwanda. Och de hade börjat diskutera vad man kunde göra på något sätt för att ha sådana utbyte mellan Rwanda och Finland. Och till slut, det blev så att det här vänutkontakt som man hade tänkt blev inte. Men de beslöt att ta en person från Rwanda som skulle kunna komma till Närpes och vara där en liten tid, en kort tid och sen fara tillbaka till Rwanda. Så jag kom. Det blev då jag som blev vald att komma och for till Närpes direkt. Och jag hade studerat till gymnasienivå. Jag var 24 år. Och sen for jag till gymnasiet igen och lärde mig svenska ett år. Men sen tänkte vi att okej, för att lära mig lite mer om finsk kultur, att jag måste plugga vidare. Så jag sökte in till Åbo Akademi. Och då läste jag till ekonomimagister. Jag blev färdig 95. Och vårt land hade stora problem då. Mm. Och så vi diskuterade och beslöt att jag inte åker. Därför att det var de som hade initierat de här kontakterna var inte numera vid liv där i Rwanda. Så vi hade inte numera kontakt på det sättet. Och efter det så blev jag här. Och sen fortsatte jag vid Åbo Akademi. Så med det här med den här integration och förstås för mig det blev lätt. I och med att Närpes Frihetsförening, de hade några människor som tog hand om mig och som visade vägen. Och det är massor av sådana frågor som man har när man flyttar hit. Jag tänker en ung afrikan som var första gången som jag rest hemifrån och som inte hade sett någon tv, som inte hade sett någon mjölk i sådana paketer. Det är sådana saker som man inte kan tro att det kan vara så jättesvårt för någon som kommer utifrån. Att säga att det här är mjölk, jag frågar mig, var är kossorna? och sen de förklarar lite. Så det är de här grunderna som jag fick som hjälpte mig vidare. Förstås, när jag flyttade till Åbo så det blev också andra vänskap där i och med att det talas mycket finska. Jag läser också lite finska. Men vid Åbo Akademi fortsatte jag att tala svenska. Och där också som jag har jobbat. Så de här sociala, så att säga, nätverk som jag skapade i Närpes hjälper mig vidare. Och hela tiden som jag bor här i Finland. En annan sak är att jag har också barn som är födda här i Finland. Och i början, de får till finskspråkig dagis. Men sen vi märkte att när de ska börja skolan att det blir svårt för oss på något sätt att hjälpa dem. Så till slut får de till sådana språkbad och de läste mycket svenska
Och de sen började studera på svenska. Och de talar nu perfekt finska och svenska. De går i svenska skolor, men de klarar sig jättebra med andra språk också.